Hörrni, ska vi inte lägga en lek? Femkamp eller vadå? Nej, och kul. För att komma i stämning. Nej, men kan vi inte bara sitta och prata som normala människor? Lolo? Berätta om det bästa och det värsta du har gjort. Någonsin. Nu. Nu. Okej. Det bästa är väl inbrottet hos Tobias. Men Karlsson sa väl också kul. Mm. Jag älskar den där kanalen. Det var inte lika kul att städa efteråt. Nej. Vad är det värsta? Det värsta är att jag har kört full och krockat. Va? Med min bästa kompis i bil. Vadå, är det så du har brutit armen? Va? Mm. Förlåt, alltså det kunde gått så jävla fel. Det är lugnt. Jag måste vara där på din mamma. Jag vet inte, hon bryr sig bara om status. Hon blev så himla taskig mot min mamma. Jag och mamma räknas inte alls längre. Bara för att vi bor där vi bor. Mm. Jag vet. Men jag vet att du inte kan rå för hur hon är. Det har bara varit lite mycket. Jag ska aldrig bli som hon. Vi ska aldrig bli som våra föräldrar.